Hej! Skulle du vilja presentera dig? Ja, Fredrik Hedlund, nybliven vd för Danir sedan några veckor tillbaka, sedan 1 september i år. Hur skulle du beskriva dig själv för någon som inte har träffat dig för? Hur skulle jag beskriva mig själv? Jag skulle beskriva mig själv som en lång, glad person som har haft ett extremt intressant förflutet och fått förmånen att vara med om väldigt mycket. Både professionellt i arbetslivet men också privat. Privat, 3 barn, 3 barnbarn, så byggt familj tidigt, fantastiskt roligt. Gift med Susanna, min fru. Vad tror du människor blir mest överraskade över när de lär känna dig? Ja, när folk lär känna mig så tror jag man blir ganska överraskad. Jag är 58 år, det är ganska gammalt, men jag har ändå hunnit med väldigt mycket, både privat och i arbetslivet. Fantastisk resa med barn tidigt och vad det innebär, ansvarstagande och så vidare, som har gjort att man har hunnit med mycket i familjelivet, men fantastiskt resa rent professionellt också. Så när man själv reflekterar över det, faktiskt har självklart en röd tråd av någonting, men väldigt, väldigt mycket olika erfarenheter som jag har fått förmånen att ta del av. Så jag tror man hade tänkt efter, wow, du har varit med om mycket. Finns det något i ditt sätt att vara som har följt dig hela livet? Ja, jag tror det finns en plikttrogenhet som jag håller väldigt, väldigt högt. Att har jag committat till någonting så gör jag det. Det är nog någonting jag har haft med mig sedan väldigt tidig ålder. Delvis uppväxt hos min mormor då också med lantbruk. Lärde mig att ta ansvar väldigt, väldigt tidigt och vad det innebär att göra det. Det fanns otroligt mycket kärlek i hemmet, men hade du committat till någonting då skulle du genomföra det. Så det tror jag är en sån här röd tråd genom hela min professionella karriär, där jag tänker på just ansvarstagande. Att har jag committat till någonting då levererar jag. Vilka värderingar är viktigast för dig, både privat och professionellt? Du är ju lite inne på det där med plikttrogenhet, men finns det några andra värderingar som du värderar högt? Jag tror det som är genomgående är en sak, och det är just kring ärlighet. Och det tror jag liksom tar sig någonstans uttryck att när jag blir sällan förbannad och sällan att du ser mig arg egentligen. Men det är någon gång jag blir förbannad och arg, så är det när jag har blivit oförrätt behandlad. När det liksom inte stämmer det jag blir uttalad för att ha gjort eller sagt eller vad det nu var. Så just oförrätthet. Därför skulle jag säga att ärlighet är nog en av de viktiga grejerna för mig. Vad har du för intresse utanför jobbet? Massor med olika intressen egentligen. Det finns ett intresse för musik som har följt mig hela livet. Både att lyssna på musik men framförallt spela musik. Spelar många instrument, men piano i grund och botten. Någonting jag är lite ledsen över att jag kanske ägnar för lite tid åt nu för tiden, men musik har alltid varit ett stort intresse. Både att lyssna men framförallt också att spela själv. Sport, idrott har varit ett intresse sedan tidig ålder. Spelat många olika sporter när man var liten, men fastnade för basket under en lång tid av min ungdom. Hela vägen fram till att faktiskt representera Sverige i landslaget när jag var 18-19 år. Så att idrott var en stor del av mitt liv, tidig ålder. Men också någonting som jag har fortsatt med vid sidan av som är viktigt idag. Springa, löpning gillar jag. Gillar att cykla mountainbike, gillar att åka längdskidor sen mina nu 4 år i Norrland. De sista åren så har jag lärt mig det också, vilket är fantastisk frihet och bra komplement till löpningen på vintern. Din resa för att starta bolag, alltså driva upp och börja från noll på bolag till att bli vd för Danir. Hur skulle du beskriva det steget? Ja, de olika stegen, jag har alltid haft någonstans en princip av att följa det jag själv tycker är roligt. Jag har haft en princip av att följa människor jag har trivts med och som jag har sett upp till i olika sammanhang. Och det går tillbaka hela vägen i min tidiga karriär egentligen, just att följa människor och uppgift. Vad jag tycker är roligt och folk jag ser upp till. Så min karriär har ju gått igenom att vara i småbolag till att vara i storbolag. Att sitta i en ledningsgrupp för ett multinationellt företag, Sony Mobile, i den tiden. Och sen började min entreprenöriella resa efter storbolagskarriären, och då valde jag då lite grann att följa Dan Olofsson när vi träffades och fick möjligheten att ta ut det som sen blir Sigma Connectivity i Sigma-gruppen. Så jag tror att det finns en röd tråd, och sen självklart då också efter mina år nu på Northvolt och varit med och byggt upp ett otroligt industriellt bolag.
sen komma tillbaka till familjen återigen med liksom tillbaka till Dan och gänget. Det har varit liksom någonstans att följa rätt saker som jag har velat göra och tycker är roligt, men framförallt också att följa människor. Och där har också att jag landat tillbaka på Danir. Vad är det som lockar dig i den miljön? I familjen, den här nya miljön? Jag är i grund och botten, det som lockar mig är utmaningar. Det är liksom saker som inte är uppenbara exakt hur det ska lösas. Det kan vara att i det lilla starta ett bolag från scratch, att hitta någon väg som ingen annan har sett. När vi startade Sigma Connectivity så var det lite grann med utmaningen av att ingen som trodde på det vi gjorde. Här står vi 200 ingenjörer utsatta för att inte vara en del av Sony längre. Vad gör vi av detta? Det kommer aldrig kunna funka. Jag triggas lite grann av de här sakerna som kanske är lite omöjliga. Och det är ju lite grann så i att komma tillbaka till Danir nu också. Det är ett otroligt spektrum av en fantastisk konsultverksamhet i kärnan. Men också väldigt mycket utmaningar runt omkring hur vi liksom ska bygga våra andra engagemang. Så jag tror det handlar om utmaningen, både med människor och med affär. Det får mig att trigga. Du har erfarenhet av såväl framgångar som motgångar. Vilken erfarenhet har betytt mest för dig? Ibland är det så att, eller oftast är det så att du lär dig mest av motgångar. Motgångar kan vara att du startar någonting i motgång som inte andra tror på. Där du får kämpa extra hårt för att vinna över andras förtroende i din tanke eller i din idé. Det var så på Sigma Connectivity, det var så när vi drog igång Northvolt. De tuffare tiderna där har blivit krisartat, det är också då du lär dig mest som ledare. Så jag skulle vilja säga att det finns i de tidiga faserna, i övertygandet av andra, och det finns i krisfaserna när det börjar gå ut för liksom. Det är nu de sakerna man lär sig, eller jag har lärt mig mest av. Du säger ju att du är möjliggörare snarare än styrman. Hur ser det ut i vardagen när man leder en koncern med över 160 bolag? Vi har en väldigt stark struktur inom Danir och en väldigt stark tilltro på decentraliserat entreprenörskap. Och när du sitter i min roll eller i vår roll som ägarbolag Danir, då handlar det mycket mer om att vara möjliggörare för den här gruppen med starka individer och starka bolag att kunna göra det de behöver göra för att växa vidare. Så jag ser det mycket handlar om att ta bort hinder, att säkerställa att vi på bästa sätt möjliggör deras förmåga att växa vidare på ett lönsamt sätt, snarare än att gå in och styra. Vilken är den största utmaningen i det? Den största utmaningen är ju att hitta rätt nivå på att vara möjliggörare versus styrman. För det finns ju säkerligen många tillfällen när man själv går in och har en väldigt stark uppfattning om vad man borde göra eller vad man tycker att man borde göra. Men återigen att hitta den här balansen mellan hur nära du går verksamheterna för att vara en möjliggörare utan att gå in och försöka styra verksamheterna som är ansvaret ute i gruppen. Alltså, du är lite inne på det, men i en koncern med 160 bolag, hur arbetar man för att säkerställa entreprenörsanden, att kulturen lever vidare i bolagen, alltså i takt med att de växer? För bolag inom Danir växer ju ganska snabbt. Jag tror det är väldigt viktigt att värna om den friheten som krävs för att kunna få en sån här kultur att växa snabbt över tid. Om du börjar gå in och styra för mycket, om du börjar gå in och prata om regelverk istället för frihet och entreprenörskap, då tror jag att du har kommit till en punkt där du börjar hämma det fantastiska som vi faktiskt har byggt upp. Hur vill du sätta din prägel på koncernen nu under de kommande åren? Bra fråga. Jag har bara ett par veckor in på jobbet så det är lite tidigt att säga liksom här är jag har någon grand masterplan. Jag är inte säker på att jag kommer ha det heller. Men jag tror en sak som jag ser väldigt tydligt är behovet av samarbete mellan bolagen. Vi har ju väldigt många bolag som kan upplevas verka i samma område och säkert gör det till viss del. Och det är ju en del av så vi har byggt gruppen och styrkan i gruppen. Men jag tror att just att det finns en fråga kring samarbeten starkare mellan bolagen där det makes sense. Det tror jag kommer att bli ett tema framöver. Tack!